Genau. Lange. Una. På de här matcherna. Här, på den här polplanen. Då är det bäst att åka till den där skolan där. Och parkera vid den vita byggnaden. Så går man över vägen. Aha, annars ja. Är det svårt att hitta parkeringsplatser. Ja, jag förstod att du... Vi gick ända upp. Ja. Så åk till där och parkerar du vid skolan. Nu får vi chans att ha lagt lyxlagt. Där uppe är vi sparkerat. Ja. Nej. Man gör misstaget en gång. Precis så. För det första jag gick vilse här så... Jag körde hela vägen ut till Johans kyrka, Johansgatan. Sen kom vi ända hela vägen ner. Sveavägen så var inte lätt. Ja, men nu vet du, nästa tunneln, där. Ja. Thank you.
Hör! Kolla alltid bakom, okej? Okay? Nord. Backa nord nu, backa. Ja, kolla på. Haffa bull. Viktor, är det ansiktet eller? Ska vi inte ha sprutt? Ja, det är bra att ni stannade upp. Tom! Jag tror bara var en kollektion. Tom! Habana. Du får va? Det är min.